Hej och välkomna till SBBK-podden. Idag är det lördag och vi ska alldeles strax titta på SBBKs Pojkar 09 som ska möta ett turkiskt lag. Mycket spännande. Jocke, yes. Hur har det gått för Pojkar 09 här i... Det här är ju elitdivisionen då. Precis, ja. Pojkar 09 är elit och de har spelat två matcher tidigare då i turneringen. Det här är deras tredje sista i gruppen. Och man har tidigare spöat Höken med 40-37. Och man har också vunnit mot Central med 36. Då vann man med 36-47. Så idag möter man ett lag från Turkiet. Och att uttala det här, det vet jag inte riktigt. Vi provar, men Stallralin Dogusu Spor Kubilu. Med stort undantag för uttalet då. Men, ja. Väldigt stort undantag för uttalet. Men vi är i första hallen som sagt och det är ett himla liv här inne. För precis nu så har Höken spelat mot Central här bakom kameran. Och uppvärmning börjar för de här killarna 09. Så vi ska väl få ett ord så småningom efter matchen med coach Barney. Och vi kommer även att försöka få till en intervju med den turkiska coachen. Ja. Så häng med oss in i matchen för lite highlights och intervjuer. Snart kör vi igång. SBBK! Kommunikation. Se till att ni pratar med varandra i defense. Prata. Vill ha kontakt? Vår kontakt spelar med speed, intensity. Är ni med? Ja. SBBK på tre. 1, 2, 3. SBBK! Kom igen! Du körde inte dit för. Ja, du pratade inte. Ingen kommunikation. Ingen kommunikation. Hade vi kontakt? Nej. Nej. Har vi ingen kontakt med våra spelare, då har du en på boll utan kontakt. En som springer fri utan kontakt. Ja. Gratis poäng. Okej? Okay? Ja. Kontakt. Prata med varandra. Alex, ute med Hjalmar. Hjalmar inne. Simon. Ja. Nasim. Vinge. Benjamin. Gå ner. Där ska jag gå ner. Nej, yes. Nej, yes. Okej. Okay. Du får välja Dominik direkt eller gå blixten, okej? Okay? Ja. Hittar ni passningen eller dribblar mot? Backdoor när passningen går, all right? Enkelt spel. Har vi ingenting, då spelar vi extra. Ja. Extra. Avsluta matchen. All right, let's go. 1 och 15 kvar. 1, 2, 3. Energi när vi lämnar plan för att komma ut på byterna. Bra energi. De ska inte se att vi hänger på huvudet. De ska inte se att vi är trötta. De ska titta på oss och se. Jäklar vad pigga de är. Vi känner oss trötta. Hur orkar de? Bra energi när vi kommer till bänken. All right? Ja. Samma är fortfarande inne. Simon, Hjalmar. Bra spelat. Okej? Okay? Kom ut lite längre. Du är här nere. Okej? Okay? När du får passningen, du blir väldigt tajt på korgen. Kom ännu högre. Någonstans mellan trepoängslinjen där. All right?
Gå gärna blixten, för det blir jobbigare för honom att jobba där nere. Så gå blixten, är bollen där, vänta tills den går över till andra sidan innan vi går. Backdoor, dribbla mot. Det får ni fortfarande använda. Okej, okay, så Simon, du har Benji och du har Nasim. Eller hur? Dribbla mot, backdoor, då kan du komma blixten. All right? Blixten pass, då kan du gå själv till korgen, för då blir det som en liten Arne. Har vi ingenting? Extra, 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 extra. Och extra allt med lite sås, all right? Kör vi. Kom igen nu. Defense, kontakt nu. 1, 2, 3, 10. För andra perioden och Södertälje leder med 14-5. Benji. Okej? Enkla poäng. Vänta tills domarna börjar annonsera. Jag vill ha enkla poäng. Dribbla mot. Backdoor. Eller handoffs. Okej? Blixten. Om ni passar blixten, kattar vi. Varje passning kattar vi. Okej? Har vi ingenting, svingar du bollen till Hjalmar, kattar du också. Ska vi ta Alex? Nej. Alex, förlåt. Om du passar, katta igenom bara. Och så ta en ny position. All right? Våga skjuta när ni har det. Kommer de inte ut och spelar bra defense på när ni har bollen? Gå upp. Nasim, kom igen nu. Kom igen, power up. Let's go, get it in there. Okay, finish it, pick it. Let's go. Defense, defense på tre. 1, 2, 3, defense! Let's go. Bra lag. Vinner matcher. Stora lag. Orkar vinna. Orkar ni hålla kontakten? Ja, det gör vi. Ni måste orka hålla kontakten hela vägen och hålla intensiteten. Ja. All right? Spelet är enkelt. Vi har två guards, vi har två vingar för att flytta upp dem. All right? Short corner, inside. Benji, du går short corner. Du får gå vingen nu. All right? Michel, spela tillsammans med Alex. Okay? Vänta. All right? Vänta, samma sak. Det är samma sak. Inga konstigheter. Vi har Alex, vi har Michel. Jag är inte inne. Benji. Benji, Nasim. Samma sak. Inga konstigheter. Håll bollen, ha lugn och ro. Dribbla mot, backdoor. Passar vi, kattar vi.
Okej, okay, passar vi vingen, samma sak kattar vi. Passar vi inside på Moses och Dominic, då kattar vi. Defense på tre. 1, 2, 3. Defense! Start av fjärde perioden. Södertälje leder med 42-13. En, som ni märker, en ganska ojämn match mot ett välskolat Södertälje som möter ett turkiskt lag som inte riktigt har tränat på samma saker som Södertälje har tränat på. Vi ska se hur det går här nu under fjärde perioden. Så matchen mellan Södertäljes pojkar 09 Elit och det här turkiska laget som jag inte tänker försöka uttala namnet på. Nej. Vinst med 56-29. Ja. Bra spel från början och hur känns det? Ni har tre raka segrar, gruppsegrar. Yes, det har vi. Det känns bra. Killarna spelar jättebra. Vi har delat upp dem och de har en Lampet Challenge och en Open Serie också, så vi har delat upp laget i två lag. Vi spelar Open, vi spelar Elit. Blandar ganska frisk och det går bra. Det går jättebra för killarna. Det är jätteroligt att de har börjat kommunicera med varandra och spela med den intensiteten de gör. Ni har ett oerhört fint spel. I den här matchen går det inte att bedöma så mycket med tanke på att motståndet kanske inte är så skolade. Men ni är ju väldigt skolade och det ser ju bra ut när ni spelar, för ni spelar väldigt som ett lag tillsammans. Alla hjälper till och ni kommunicerar väldigt bra där ute. Ja, det stämmer bra. Alltså, hela taktiken i matchen idag, det var ett, kommunikation. Andra är det att vi har kontakt med våra motståndare överallt på banan. Vi försöker ha bra fart och intensitet i matchen och det har vi lyckats med hela den här matchen. Det känns skitbra att det börjar klicka. Det börjar klicka. Och de rörelser som vi gör i anfallen, det börjar komma fram och det är kul att se. En händelse också jag måste fråga om. När det har gått mindre än en minut av matchen så döms det en teknisk foul, tror jag. Mm. Vem får den? Är det du som får den tekniska? Nej, alltså jag vet inte riktigt vem det var. Men, men vad hände? Det var någon på bänken. Nej, vi spelar väldigt bra. Alltså, vi vill ha bra intensitet. Vi vill ha kontakt med våra motståndare. Och när vi har det och det är en spelare helt fri under korgen, då tycker jag att domarna ska vara med. Ja. De måste vara med. Man kan inte lämna en sån grej och han får tre sekunder. Det är klart man blir upprörd. Det är engagemang, man vill killarna väl. De ska få belöning för det jobb de lägger ner i försvar. Men det är ändå liksom du får en guldmedalj för att du hinner få en teknisk foul genom första minuten. Det är bra jobbat. Men alltså, jag tänker på bra engagemang, tycker jag. Ja, absolut. Och vi vill ha engagemang, vi vill ha glädje. Och den här gemenskapen som vi bygger på plan, det vill vi liksom se i alla lag i SBBK. Mm. Hur ser ni på fortsättningen i turneringen för er del? Ja, som det ser ut nu så... Ni spelar ju final. Ja, vi spelar final. Mot vilket lag tror ni att det blir? Det är gruppseger. Jag tror att det är AIK. AIK? Okej. Okay. Hur ser statistiken ut mot AIK för er del? Ja, vi har vunnit några och vi har förlorat några. Så okay. Det är ganska jämnt. Scania Cup förlorade vi. Under Stockholmsserien så har vi vunnit de matcherna som vi har spelat mot dem där. Så det känns bra. De gick till final i Stockholmsserien. Alvik tog dem, så jag tror vi har en bra chans att ta dem den här gången också. Då önskar vi lycka till i fortsättningen och se till att vinna här nu. Ja då, CSI SBBK. Det är bra jobbat. SBBK. SBBK. Not